att säga att det är den hårdaste vi har gjort. Och de journalisten sa att de undrar om vi hade gått vilse. Men det har vi inte. Lite grann kanske. Vi var i Norge och hittade en sångare som det här går en helvete! Han fick gå med och sjunga på en låt. Han är inte här idag. Men vi kör låten ändå. Den heter Fire!